Hej på er och välkomna till fotbollskanalen Headlines denna onsdag 6 september. Fredrik Pavlidis, du har ägnat den tidiga morgonen åt att ögna igenom rubrikerna ute i fotbollseuropa och vi tar avstamp i England, va? Ja, den sticker fortfarande ut, den artikel jag redan skrev om i morse, det vill säga intervjun med José Mourinho i The Times, där han bland annat tog upp då om att de betalade bra, de gjorde en bra, ett bra sommarfönster i United för att man köpte tidigt innan priserna skenade efter Neymar-övergången, och det har han ju en poäng. Man pratar om annat också. Ja, till exempel det här då, som ett citat som du ser som en subtil pik lite grann, va, till en annan Premier League-tränare. Man skulle kunna säga att hela artikeln är full av mer eller mindre subtila piker. Det här, och det är ju inte bara jag som förstås uppfattar det så, utan det är ju många då. Det är inte uttalat, men här att man kan bygga en klubb i 10-20 år och när du lämnar den så är den i förfall. Det är ju få som inte tolkar det som en pik till Arsène Wenger och Arsenal där, och han har massa andra varianter här. Han tar åt sig äran lite för Real Madrids framgångar också, därför att han påpekar att man arbetar inte kortsiktigt, han arbetar inte kortsiktigt även om han inte är i klubbar så länge, utan han bygger en struktur på lång sikt. Och då frågar de till och med om man tänker på liksom Real Madrid. Ja, det medger han då. Sen är det med fler såna här små, lite då som du var inne på, subtila pikar som han drar till med. Och han hade ju också att de frågade om det här med, det finns många poeter inom fotboll, men poeter vinner inga titlar. Det var ju det han sa i samband med UEFA-cupfinalen, väldigt just poetiskt sagt. Han återkommer till det här och säger just det där att det är ju poänglöst att spela fint om man inte vinner. Och det tolkas på sina håll då som det skulle kunna liksom vara riktat åt just sån här Pochettino och Guardiola eller Klopp. Därför att han då uttrycker det på ett sånt sätt, och de har associerats med att få mycket beröm för sitt sätt att spela, men de vinner inte titlarna. Ja, just det. Men så han tar åt sig lite grann också när han får kommentarer om sitt eget sätt att spela, så att säga. Här lyfter han ju fram då att han spelat offensivt de senaste åren. Ja, och det är ju lite det här. Det här är en öm tå för honom. Det är helt klart ändå genom åren att han har fått kritik för att vara allt för pragmatisk, för att inte spela rolig fotboll. Han avskyr begreppet, och jag förstår honom i viss mån också. Här vänder han då på det och menar då, nu plötsligt tar han upp det på ett sånt här sätt att han säger att av de senaste 3 årens mästare, det vill säga det Chelsea-lag han vann med för 3 år sedan ligan, det lag som Claudio Ranieri vann med, det är Leicester, och det Chelsea-lag som Conte vann med förra året, av de 3 så är ju hans det som var mest offensivt. Det är hans slutsats, vilket då när vi pratar om pikar tolkas ju som ytterligare en pik mot Conte. Det har ju varit lite såna här små grejer också, och det kan ju helt klart ifrågasättas om det var mer offensivt det lag han vann ligan med då med Chelsea, jämfört med det som Chelsea som han förra år och som gjorde för övrigt fler mål. Så att han är ute och svingar på sitt eget lilla vis och lyckas få liksom rubriker överallt. Och någonstans landar jag också. Men jag menar, de flesta United-supportrar är ju nöjda nu, gissar jag, med tanke på att det de ändå håller på att prestera nu, det man i slutändan bryr sig om, det vill säga att i slutändan landar du i titlar. Sen kan du liksom snacka om det är the United way man spelar då, för att det är mer kraftfullt än Jogo Bonito liksom. Men det har ju aldrig varit riktigt United heller. Det har ju varit fartfyllt och lite frejdigare kanske. Men det här är modernare, mer fysisk tappning. Ja, visst. Ja, det är ett maskineri onekligen som han har lyckats bygga upp där i United. Anfallsspelet där. Vi ska gå vidare, va? Lite mer lättsamt här nu, men vi är kvar i England.
Det här snackade vi om för ett par veckor sedan. Pontus Jansson har fått en pizza uppkallad efter sig i Leeds. Och inte ja, bara det nu, det har ja. Visat sig då. Nej, det här, så, när vi pratar lättsamma teman, det verkligen går från de stora grejerna här om Mourinhos spelfilosofi till ett namn på en häst. Mm. Det var bara lite kul för jag såg den här nu och knöt an till just det här med liksom kultstatusen hos Pontus Jansson och det här med att han har fått en pizza döpt efter sig. Den här låg ut en kille som då säger då att min flickvän har lovat att hästen... att han föreslår att hästen ska få heta Pontus efter Pontus Jansson om man får 500 likes då, vilket hans flickvän inte ville då. Och så ber han om hjälp från folk att retweeta och likea. Och det ser ju, har ju sett lovande ut på väldigt kort tid. Mm. Ja, 1300 likes var han uppe i där på den här tweeten. Så att, förmodligen finns det en häst numera som heter Pontus i Leeds då, och det finns även en hund också som heter Pontus här. Jag var svar ändå på den där tweeten, den tidigare tweeten där. Man kan läsa det på den här mops-varianten. Man kan läsa på den där om man tittar noga att det står faktiskt Pontus på den också, så att den är ju då döpt efter Pontus Jansson. Visar jag läste fler svar där. Han har även en annan hundvalp som är, jag tror den heter Radebe då, efter Lukas Radebe, som är en annan liksom, en kultfigur i Leeds. Så att vi bara befäster den statusen han har i Leeds, Pontus Jansson, och som är ganska kul ändå. Ja, det är det onekligen. Jag vet inte om det är, ja, det är, får man väl säga, är hedersamt att få... att folk döper djur efter honom. Visst, du... sista ämnet här också lite av det lite tyngre slaget så att säga. Det är mycket siffror här. Det handlar om transferfönstret då. Du kan väl förklara de här siffrorna för oss lite grann. Ja, vi har ju ältat väldigt mycket transferfönster och nu tänkte vi också dra igen det rejält här. Men avsluta just med en sammanställning av det här, som det här fotbollsinstitutet CIES som uppmärksammas allt mer, deras siffror då. Har sammanställt nu och där då, om man tittar på det här som gäller ligorna, och där framgår då att bara La Liga har klubbarna sålt spelare för aningen mer än vad man har köpt för 9 miljoner euro, så att det har i princip gått jämnt upp. Däremot så är ju alla de andra ligorna har de köpt spelare för mer pengar än vad man har sålt för. Exceptionellt då ju som väntat då i Premier League där det rör sig om enormt mycket mer. Noterbart också för övrigt att Frankrike då har liksom allt som allt varit en säljande liga, nu plötsligt är en köpande också. Just det. De hade kunnat göra den här ännu tydligare, alltså de här La Liga siffran där plus 9 är ju grön mycket riktigt, de andra borde ju vara röda rimligtvis. Så man skulle kunna förstå det här ännu bättre. Men det är tydligt där att de har spenderat betydligt mer alltså, än vad de har fått in i fyra av de största ligorna. Och om vi kollar på klubbar lite mer specifikt då. Här är de som har positiv balans så att säga. Monaco och Dortmund är inte helt överraskande i topp. Nej, vi vet ju vilka spelare de har sålt. Och med, framförallt då Monaco med Mbappé, men man har ju sålt Mondi, Bakayoko, Silva och så vidare. De har ligger alltså 289 miljoner euro plus i det här fönstret, vilket är det är ju såna hisnande siffror. Dortmund har ju också mycket plus då, 110 miljoner, då sålde man ju förstås Dembélé, och sen kanske man är lite förvånad att se ett lag som Real Madrid, ett klassiskt Galacticos lag som man är van att köpa spelare och ligga helt toppen på den andra sidan, har dragit in mer pengar än vad man har ju i stort sett behållit sitt lag, och så har man därför, sorry, ja. Ja. kom helt andra ljud med. Jo, sen så har man då sålt Morata bland annat, som ju var en 80 miljoner euro, någonting sånt. Just det. Vi kan konstatera här att Barcelona, alltså Neymar-övergången inte tycks vara inräknad i deras sammanställning här, va? Står de med? De står också med i
Och det kanske de gör, ja. Det tolkar jag det som i alla fall, för annars, ja, där var ligorna, ja. Spanien har fått in mycket. Annars borde ju Barcelona vara med väldigt högt upp på den här listan, om de har fått in, med tanke på den summan som PSG värvade Neymar för. Men det kanske har att göra med att det inte var en De direkt sålde. pengatransaktion där från klubb till klubb, va? Ja, fast de borde väl kanske gå ganska jämnt. Nej, de borde gå plus också, ja. Det har du helt rätt i. Med tanke För på att det när inte det blev går något med vidare Coutinho. här så ser vi att PSG har spenderat väldigt mycket ju. För sig. Och de engelska klubbarna såklart. Ja, att PSG i topp är ju inget som förvånar någon med tanke på Neymar och Mbappé förstås. Då 343 miljoner euro minus då. Då har de räknat in här väl därför att de pengarna betalas inte ut förrän nästa sommar, hela summan där på Mbappé va? Men de har ju förbundit sig att betala det oavsett hur det är med det. Man kan anmärkningsvärt också så se att se Milan ligga så högt upp, men de som har koll på Milan har ju sett också att de har ju handlat in i princip en helt ny startelva, så att det är ju utspritt över många lag. Och vi har Manchester-lagen också förstås som har lagt ut mycket pengar. Chelsea är också högt upp, kanske förvånande lite sånt där, men de ser nog som att de har gått mer eller mindre plus minus noll, för att de ser ju med att man sålde Oscar i januari och så Just vidare. Men annars är det väl ganska väntade klubblag där. Och spelarövergångar här nu. Nu är den listan lite suddig här, men nej, det är Mbappé och Dembélé, men Neymar är inte med här då, så att den Det här är ju en lista där man har utgått från ett uppskattat värde på spelarna, och det har man gjort genom en egen algoritm som man har då, och där man har lagt in en massa olika värden för att få fram ett snitt eller ett rimligt värde. Alltså man har beräknat kontraktslängd som är kvar, kvaliteter och resultat och vad man har presterat och så vidare. Och då kommit fram till ett värde. De har en speciell uträkningsmodell. Det är den man utgår från. Man ska alltid vara lite skeptisk till det. Men det ger i alla fall ett hum om det. Och enligt det värdet då i kombination med priset som har betalats då, så ser man här då att de hade till exempel ett värde på Mbappé på 92,6 miljoner euro. Och PSG betalade 180, det är 87,4 miljoner över. Det är nästan dubbelt då. Dembélé 51 miljoner över. Så att det är stora skillnader på de spelarna. Det är ju två exempel. Och det känns ju ganska rimligt att det är på det viset. Att man betalt väldigt mycket mer av olika anledningar då. Medan det smyger sig några i rött där. Just det. Och då är pendeln åt andra hållet. Det är de som där har pendlat mest åt andra hållet. Att de är underpris man har betalt, och Mohamed Salah är ju den som Liverpool-värvningen som då enligt deras modell är den spelare man har betalt minst i förhållande till det uppskattade värdet, och det var ju 50 miljoner euro de betalade istället för uppskattade värdet på 69,4 då, som är nästan 20 miljoner euro mindre då. Nolito och Rüdiger, Nolito till Sevilla och Rüdiger till Chelsea, två andra spelare som dyker upp där, där man fick dem för ett bra pris helt enkelt. I övrigt alltså under sommaren mycket överpriser. Men som du skriver här i din blogg och där vi inledde också, så tycker alltså Mourinho att Lukaku var ett fynd, för att om den värvningen skulle gjorts nu då, de i slutet av fönstret, så hade de varit tvungna att betala mycket mer. Det är ett bra sätt att knyta ihop säcken på, för och det ligger ju jättemycket i det förstås, att Neymar förändrade ju allting egentligen, att alla värden, alla priser sköt i höjden. Så att det förändrade, så att där har Mourinho onekligen en poäng i alla fall. Det blev lite siffertungt här mot slutet, men jag hoppas att det Hästarna och hängde hundarna med lättade upp. ordentligt. Ja, det Ja. var bra. Grymt. Mer om rubrikerna ute i Europa finns att läsa i din blogg, ju Fredrik. Nu så tar vi och rundar av Fotbollskanalen Headlines i det här webb-tv-formatet. Tack så mycket för att ni har tittat. Imorgon är programmet tillbaka igen.